Jesus en 10? Kan vi ge Jesus en 10? Nej, inte. Vi ger Jesus en 10? Ja, han var ingen rolig. Roligt att ha. Ja. Vad fint. Vad fint det var där då. Amanda, kan du ge handen? Vad går du ge handen? 10? Kan du ge handen? Får jag köra fram vagnen då? Gör det. Ja. Den där. Lägg den där på hatten. Ge handen där. Nu lägger vi den där. Hör du? Får mamma den? Ja. Vill du ta en bild med dig och Amanda då? Nej, det är inte. Ja. Ska vi stå där då? Ja.